Uppgift 2 ska vi bestämma värdet av ett uttryck. Vi har 25 minus 3x och får veta att x är bestämt till minus 2. Och då ska vi alltså sätta in minus 2 istället för x. Där alltså. Så vi får 25 minus 3 gånger minus 2. Och här går ju prioriteringsreglerna gör ju så att gånger går före minus. Så vi har alltså 25. Sen har vi minus 3 gånger minus 2. Det blir plus 6. Så vi får 31.